IT-resursen finns som en central spindel i nätet gällande vår IT-kompetens och IT-utveckling i Ängelholms kommun. Självklart finns också IT-resursen som ett rum i Fronter, där mycket matnyttigt och viktigt finns presenterat. I IT-resursens regi ges varje vecka ett antal kurser. Kurser som ligger på tider och dagar enligt era önskemål för att så många som möjligt ska kunna vara med. Här kommer en liten presentation om kurserna. Vi ger i nuläget tre olika Fronter-kurser. Det här är Fronter Grund och det är en kurs som vänder sig till dig som antingen är en ny eller en ovan användare. Näst på tur är Fronter Rum, ett kurstillfälle där vi hastigt repeterar grunderna i Fronter men framförallt tittar på hur man kan använda rummen så att Fronter blir den pedagogiska lärplattform den är tänkt att vara. Vi tittar på hur vi använder och bygger upp rum och vilka verktyg som finns. Precis som den förra kursen Fronter Rum så kräver den här Fronter Resurs att man har grundläggande kunskaper om Fronter. Under det här kurstillfället så kommer vi dels titta på de olika verktygen som kan finnas eller finns i ett Fronterrum. Men också specifikt på några valda resurser såsom inlämningsmapp, prov, resultatsammanställning och portfolioverktyget. Näst i serien kommer Smartboard och Smartboard Grund heter den första kursen. Och precis som namnet antyder så är det en grundkurs. En grundkurs där vi går igenom hur själva tavlan används men också hur de olika verktygen som följer med tavlan och hur grunden för programmet Smart Notebook fungerar. Den här kursen vänder sig såklart till dig som antingen en ny eller en ovan smartboard-användare. Sen kommer vi till Smartboard Fortsättning. Under det här tillfället så går vi vidare med smartboardsanvändningen och provar på lite fler funktioner och använder tavlan med andra tjänster. Den här kursen vänder sig till dig som antingen har gått grundkursen eller på egen hand tagit sig an Smartboards fantastiska möjligheter. PowerPoint grundkurs finns att gå i PIMs regi. En kurs som ges för att stödja och hjälpa dig i ditt arbete med PIM uppgift 2. Den här kursen heter PowerPoint fortsättning och är en fördjupningskurs där vi går in på andra områden som hur man infogar film, använder smart art, grafik, tabeller, bildspel och så vidare. Självklart bygger den på att man har grundläggande kunskaper om PowerPoint. Är du intresserad av hur man kan använda blogg i undervisningen eller vilka olika sorters bloggar som finns, vilka verktyg att tillgå, då är det här tillfället perfekt för dig. Vi går igenom olika möjligheter och varianter på blogg och får dessutom chansen att starta en blogg och börja prova. Webbresurser inspiration är ett tillfälle där vi träffas och tittar på olika kostnadsfria webbresurser som finns att tillgå i undervisningen. Det finns två olika tillfällen, ett som vänder sig till låg- och mellanstadie och ett som vänder sig till högre årskurser. Sociala medier ur ett lärarperspektiv. Under det här kurstillfället får vi börja med att definiera vad sociala medier innebär. Vi tittar på olika varianter av sociala medier och vi tittar även på möjligheterna med att vara en del av de sociala medierna. Kollaborativa digitala arenor. I skolans värld så är vi både vana och duktiga på att samarbeta på olika sätt. Vid det här tillfället så tittar vi på olika digitala arenor att samarbeta på. Det här var några av de kurserna som ges i central regi. Men utbud följer efterfrågan, så det finns alltid både en risk och en chans att det förändras. Allt efter era önskemål. Hoppas att vi ses!